Vi har tur, de rullar originella. Det är en 64, eller de här är 64. Se vart lillhissen står, om man står på ettan eller om man står på utgång fortfarande. Står man på utgång och kör upp på ett. De här hissarna kommer få in i dörren snarast. Jag kan anta att maskineriet och styrstället är installerat 63. Eller ja, tillverkat då i alla fall, levererat och klart 64. Då åker vi ner till entrén. Se om vi tar tur till i stora för att inte köra impact cam så ni får se levlingen. Thank you.
bronstor hissen på Heden också har gått så här förut. I, alltså bronsat in helt och sen relevlat. Alltså 128, Heden 128. That's it.